Vi står här nu vid källa del 4. Förklara lite vad det är som håller på att hända här då. Vi är ju ute två delar utav tre här nere på, som vi kallar det, del 4. Och den gjutning vi har kvar här, det är arkivdelen. Och som ni ser så är det usparat och där kommer stå betongpelare. För att vi får ett högre tryck så har vi usparingar, så kallat vote. Och det är full gång här med förberedande här för skalväggar och plappalag, så att stämpningen är uppsatt för plappalagen på halva ytan kan vi väl se. Och järnen som sticker upp, det är järnen som ska upp i skalväggarna. Så det som återstår här, det är sista delen av gjutningen som kommer ske nästa vecka. Och också nästa vecka så kommer vi börja montera skalväggar. Så det är de kommande arbetena som ligger på del 4. Vi ser att stämpen inte är lika kraftfulla som de var nere i fläktrummet. Ja, det stämmer. Men det är inte beroende på något tryck eller något sådant. Utan det är att vi har en lägre höjd här på bjälklaget. Så därför är det av de tonen och den långa stämpen i fläktrummet. För vi har en så pass hög höjd. Så att det är enklare att jobba med stämpton då än att lösa stämp. Och det är en arbetsmiljöbit. De är tunga som de är, stämpen. Så att det är därför vi kör med stämpton där inne. För ett vanligt stämp, ett 550 stämp som det heter, som vi använder som fläktrum, väger 34 kilo. Och det är, om vi skulle kört med vanliga stämp som vi kanske legat på en upp mot 500-600 stämp. Och det är bara gångar den. För får du summan på vad en gubbe ska gå och bära på, det är inte meningen. Under veckan här kunde vi höra att ni sprängde lite en del. Varför valde ni att spränga så mycket senare än resten av sprängningarna? Den lilla sprängningen vi gjorde nu i veckan var att vi hade en nedfart här ner till källan innan. Och vi har kabelstråk som ligger vid den nedfart och det. Så vi har haft en sån sträng vinter som det har varit, så har vi haft en tjäle som har gått ner så vi inte kunnat arbeta med den ytan. Och den här sprängningen skedde i veckan för att vi ska komma åt fortsatta arbete på del 4 i källan. Bakom oss ser vi här att ni har rivit om gamla kylaggregaten som fanns här förut. Vad har ni tänkt er att bygga här? Det står två stycken kylaggregat här som ska bli, och det ska bli fyra för att kunna förse husen med kyla. Och vi har en stödmur som är bakom oss som kommer flyttas ut i linje med V-huset, tror jag det är, som är bakom oss här. Så att det är därför det är tomt nu. Så man gör större plats för att det ska komma två till helt enkelt? Ja, de ska vändas om så vi får plats med fyra stora aggregat. Och därför flyttas stödmuren ut. Som vi har sett under veckan här så är det många olika arbeten som hålls igång. Hur ser det ut med arbetsstyrkan här på byggarbetsplatsen? Från PAVs sida så ligger vi på en 40 man och det är inklusive tjänstemän och hantverkare. Och sen har vi sporadiskt med underentreprenörer. Det är Hammarstedt på VS-biten och Bravida på elbiten som... De är inte här stationerade än, men de kommer ju närmast om en boprist.